Nej men god dag på dig! Jag tänkte vi skulle ta ett eh, litet exempel och det har att göra med bilen. Vi har ju en bil och den kan man ju köra runt med men det är inte helt ovanligt att man kanske vill ha en liten utskrift över hur fort man kör eller kanske för den saken skulle även en varvräknare. Så jag tänkte att vi skulle ta och göra just en eh, hastighetsangivelse på, på spelet och eh, sen ska vi få in en varvräknar också. Och eh, vi kan väl ta och kika på vad vi har till att börja med. Så det jag har fixat än så länge det är att jag har ett eh, litet spel som jag har här. Eh, spelet eller rättare sagt testmiljön är helt enkelt eh, min bil som jag kan köra runt här på banan. Och eh, det jag vill göra är att jag vill ha att det ska stå ner till i bilden eh, hur fort jag kör och sen så ska det stå även också vilket RPM som vi har. Hur mycket motorn varvar. Det ser lite mer bilspel ut nu. vi har fått in det. Eh, Okej, okay, vi börjar. Så det vill jag ha då är eh, till att börja med så vill jag ju ha lite saker på skärm. Lite UI. Så jag tar och matar in ett nytt eh, UI-textelement. Vi kan väl kalla den här för Speed text exempelvis. Nere till höger vill jag ha den så jag sätter ankarpunkten nere till... Har vi ankarpunkten där. Nere till höger får ankarpunkten bli. Och så har vi våran exempeltext här. Det ska stå liksom x kilometer i timmen på den där. Kan ha lite större text. 70 exempelvis. Sen så ska den vara högerjusterad. För att den ska få plats så får vi ändra storleken en aning på de här. Kanske något sånt där. Vi ser om vi hittar våran text. Den borde vara här någonstans. Nere till höger tror jag att jag sa. Där, fast den är väldigt, väldigt dålig färg på. Eh, det, jag såg den knappt där, det är samma färg som bakgrunden är. så Vi får ta... Vi gör den där vit, den här texten, så att den syns. och Nu ligger den lite inknökad så vi drar väl den ut kanske 50 och så drar vi den lite ditåt. Hur den ska ligga, det kan vi bestämma lite noggrannare när det är viktigt så att säga. Just nu ska vi få det att funka. Så! Här har vi då våran speedtextmätare. Den ska vi fylla med information om hur fort vi kör. Och hur fort kör vi då? Ja, vi behöver nog ta och skapa oss ett eh, en ny empty objekt som vi kallar för en Game Manager. Eh, denna Game Manager brukar jag alltid resetta så att jag får den i mitten. Det är ju helt onödigt men jag brukar alltid göra det. Jag vill ha ett skript så jag lägger på ett skript som jag kallar för Game Manager. Sådär, ett nytt skript på den här Game Manager. Jag vill ha alla mina skript i en folder så jag createar en folder jag kallar för scripts. Kommer inte att göra mer än bara några rader kod i det här skriptet men det är ändå kul att ha det här på riktigt så att säga i i den här riktiga så att säga. Så nu ska vi ha lite kod för att kunna plocka in bilens hastighet och för att kunna visa upp hur fort vi kör. Så. Jag behöver lite referenser till saker och ting för att kunna visa upp den här texten. Jag vill ju fråga bilen hur fort bilen kör. Så hur pratar jag med bilen? Ja, om vi tittar här så ligger car. Det är den jag kör med. Car finns definierad i den där filen som heter Car controller. Så Car controller är skriptet som hanterar bilen. Och det skriptet vet allt möjligt om bilen. Så jag behöver en referens till det här. Jag säger Public Car controller och så kan jag väl kalla den här för Bilen. Det är en referens till min bil. Nu blir det rött här. Då kan man undra sig varför blev den rött? Varför hittar den inte Car Controller? Vi hoppar till filen till våran bil och dubbelklickar på Car Controller-skriptet. Här ser vi att hela CarController är skriven inom ett namespace som är Unity Standard Assets Vehicles Car. För att kunna använda saker inom den här klassen inom det här namespacet så behöver jag berätta för mitt skript att det är inom den där harangen som mina bilgrejer finns. För att göra det, jag tar helt sonika markera texten Kopiera den. Hoppar tillbaka till mitt skript och säger Using. för. Och så den där grejen som vi pastade undan där. Eh, nu använder jag saker som finns i detta namespace. Och eh, eftersom jag nu använder saker som finns i det namespacet så kan jag nu använda CarController. På det sättet så kan vi komma åt delar som finns i andra skript om de nu är skrivna inom ett så kallat namespace. Namespace är en namnrymd för att visa på att om jag använder till exempel CarController så existerar Car Controller inom namespacet som har getts namnet Unity Standard Assets Vehicles Car. Så! Nu kan jag använda mig av Vehicles Car, det vill säga min Car Controller. Nästa grej som kan vara bra att veta är att jag behöver en referens till min bil. Jag behöver kunna skriva public text. Men te public text finns ju inte. Anledningen är att allt som har en Text att göra ligger i en annan liten grej som heter Unity UI. Om jag importerar och säger att jag använder mig av Unity Engine UI så kommer jag att kunna säga public text. Här kom den. Speed text. Nu har jag min speed text här. Nu vill jag fylla speed texten med information om hur fort jag kör. Så. Speedtext har ju en komponent som heter text. Den här vill jag fylla med information hur fort jag kör. Vi har ju våran referens till bilen som heter just bilen. Om vi skriver bilen. Punkt så kan vi få reda på massa saker om bilen. Till exempel vad har den för max speed? Eh, jag kan fråga vad den har för tagg, vad den har för transform och så vidare. Det som jag är intresserad av just nu är en komponent som heter Current Speed. Så jag frågar bilen vad är din current speed? Jag vill fylla textrutan med den här informationen, men just nu så är ju current speed en integer. Troligen. Så jag behöver säga currentspeed.tostring på den där. Nu får jag reda på hur många kilometer i timmen som bilen går. Jag kan även göra det utskriften lite snyggare om jag skriver inom dubbelfnuttar en enstaka siffra så betyder det att jag vill visa ut med vanliga hel heltal så att säga hur fort bilen kör. Om jag skriver tre stycken nollor så betyder det att det står 003 om jag körde i tre kilometer i timmen och så vidare. Jag vill ha så där på det sättet. Det tycker jag blir trevligt. Så nu har vi skrivit ut hur fort bilen går men jag vill ju så gärna att det även ska stå hur många kilometer i timmen det är så jag lägger på texten kilometer i timmen. Ett litet mellanslag där också. Så sparade där. Jag har nu gjort mig en referens till min bil. Jag har gjort en referens till min text och i update-funktionen så fyller jag den här textrutan med information om hur fort bilen kör. Det vill säga, jag tar min bil, frågar vad har du för hastighet just nu. Ändrar om det till en sträng och konkatenerar på kilometer i timmen som text utanför det där. Hoppar tillbaka till Unity. Jag har min speedtext här. Här ligger det så trevligt alla speedtextkomponenter. Jag tittar på min Game Manager. Och här ligger de här sakerna. Naturligtvis så behöver jag även koppla ihop grafiska komponenterna med skripterna så att den vet vad det är. Så jag drar min bil till bilen och jag drar min speedtext till textlådan. Najsigt! Om vi nu tar och provar det här. Noll km i timmen, vilket kan stämma eftersom jag står still. När jag nu börjar gasa så ökar värdet här nere och jag får en siffra på hur många kilometer i timmen som jag kör för tillfället. Jag hinner knappt varva ut bilen. Så där På det sättet så kan jag då få med hjälp av att fråga bilen hur fort bilen kör för tillfället kan få reda på hur snabbt bilen går. Jag vill ha en varvräknare också så vi tar väl och lägger till ett UI textelement till och kallar den här för RPM text exempelvis. Den ska visa ut texten. Nu har jag ju gjort massa UI-saker redan här så jag tar och helt enkelt copy component på den där. In på min RPM-text och säger paste component values. Jag vill inte att det ska stå kilometer i timmen. Det ska stå någonting eh, RPM istället. Så. Sen ska vi placera den där grejen också. Vi kan väl låna lite saker. när vi behöver inte låna. Vi tar och positionerar den här eh, uppe till höger exempelvis. Eh, så. Står det x kilometer i timmen där uppe? Ne? Jaha, nu är jag ju fel. Ctrl Z tror jag en gång. RPM Text det är den som vi vill placera eh, uppe till höger på det där sättet. Eh, vart har den tagit vägen? Skulle nästan titta och tittat på min canvas istället. Här för att hitta min RPM text. Den ligger där uppe. Kan väl flytta in den och ner den framförallt en aning. Texten får inte plats. Vi gör den där lådan lite större. Så nu står det hur många RPMs det är. Kan väl eyeballa in ungefär vad det ska vara för jag vill ha en mätare sen. Det här är bara ett litet test Helge. Så nu har jag min Game Manager som jag även vill fylla med information om hur många RPMs som jag kör i just nu. För att göra det där. Vi hoppar tillbaka till Editor och skapar mig en referens. Public text och den här gången vill vi ha en RPM text. Det är den rutan vi vill fylla i med saker. Eh, liten varning för eh, kodskräck kommer nu, men eh, det vi vill göra är att fylla min RPM text med information. Och eh, hur gör vi då det? I vanlig ordning. Vi frågar bilen. Och eh, i bilkomponenten så finns det massvis med olika saker. Vi har ju exempelvis använt Current Speed för att få reda på hur fort den kör. Det finns någonting som heter Revs som berättar eller som, som helt enkelt säger hur många varv kör den här på just nu. Nu är det som så att den här Revs ger mig ett värde där noll betyder att det är inga varvtal på och 1 betyder att det är max varvtal på. Så det jag vill göra är att konvertera det här 0 till 1 med att säga till exempel hur fort kan du maximalt köra? Om jag säger bilen.revs gånger något max varv exempelvis. För om bilen ska kunna varva ut, sig 8000 varv som mest så blir max varv 8000 och så vidare. Jag behöver skapa mig en liten variabel som berättar hur mycket kan den här bilen varva maximalt. Så om vi skriver exempelvis eh, eh, Private, för det kan ju vara en private variabel. Eh, int för att vara en integer. Max varv. Och hur mycket ska då bilen kunna varva? Dra till med 5000 varv är det maximala som den här bilen kan köra. På det sättet så kan jag då ta hur fort bilen går för tillfället och multiplicera det med maxvarv. Nu vill jag ju fylla min textruta med den här informationen så jag behöver ju göra om det här till en sträng. Och det gör jag genom att säga toString på det där. Sen vill jag ju formatera det här lite snyggare. Låt oss säga att vi vill ha fyra siffror som vi matar ut det där med. Kan vi lägga på texten RPM efteråt också så vi ser det där. Så. RPM-texten, alltså textrutan som vi alldeles strax ska koppla. Vi frågar bilen om dess revs. Det är en siffra mellan 0 och 1 där 0 betyder ingen gas och 1 betyder maxgas. För att få ut något snyggare värde så definierar jag en variabel maxvarv som säger hur mycket kan bilen liksom varva maximalt. 5500 var får den varva i alla fall tycker jag. Och sen så tar vi den där siffran som vi då räknar fram och säger att det ska vara en string och eh, fyller på den här appen. Nu behöver vi göra en liten detalj till i min Game Manager. Så behöver jag koppla min textruta till RPM-texten. Vi kör igen och testar om vi får ut några avtal. Jag ser till att börja med att texten ligger utanför skärmen. Så vi tar väl eh, vår RPM-text och flyttar in den en aning. Den där ska ju vara högerjusterad förresten. Så där någonstans. Vi testar. Om det där verkar funka? Jajamensan, nu är texten inne i bild. Med fyra siffror står det nu ut eftersom vi använde ToString med fyra stycken siffror. Så har vi då noll RPM. Men jag hör att motorn är igång så det där kan vi lösa. Allt eftersom jag gasar på så ser vi att eh, RPM-mätaren går upp en del här. Jättetrevligt! Men jag gillar ju inte det här med att det var noll RPM när bilen gå på tomgång. Så det där borde vi kunna fixa till lite grann tycker jag. Det är ändå bara lite kod. Om vi har ett maxvarv så kan vi även ha en Private Int tomgång. 1000 varv kan den ligga på i tomgångshastighet. Så vi tar väl den här och plussa på 1000 på den där. Genom att säga tomgang. Plus det där värdet vi hade tidigare. Så. Så nu är tomgången på 1000 varv. Så när bilen inte är igång så borde det stå 1000 varv istället. Vi ser hur det där ser ut. Lite mer naturligt. 1000,0 varv i sekunden. Och allt eftersom jag gasar på så ser jag att RPM ökar och kilometer i timmen ökar också jättebra. Men den där är ju ohyggligt tråkig den där så det jag vill ha är ju helt enkelt en RPM-mätare istället. Jag vill kunna visuellt se på en mätare och eh, lucky you så har jag faktiskt gjort två stycken bilder så jag skapar mig en katalog Textures och drar in mina två bilder i denna Textures-katalog. Kan vi se hur de ser ut. Jag har gjort en RPM-mätare. Det är en sprite så jag behöver ändra det till att vara en sprite. Spriten ser ut sådär. Där är en RPM-mätare. Och sedan så har jag en RPM. Just det, jag behöver applicera det där. Sen har jag själva nålen också. Den ser ut på det där sättet. Även den är en sprite för att kunna greja lite med den. Så! Jag har nu en sprite som är själva nålen och jag har en sprite som är min mätare. De där lägger jag till i min canvas. Så jag säger under UI, lägg till en image. Och eh, jag kan väl kalla den för RPM-mätare exempelvis. Och RPM-mätaren ska ju ha bilden RPM-mätare. Trycker på knappen Set native size för att den ska dyka upp. Där har vi den. Kan väl göra den andra när vi ändå är igång. Själva visaren. Om jag drar in ett UI-image element som jag kallar för RPM Visare. Stort V på visare där. Så och RPM-visaren ska använda den där spriten med native size. Så där har jag min mätare. Och Det här är ju jättetrevligt men min RPM-mätare är ju dels lite stor och dels typ i mitten. Jag vill flytta ner den. Jag vill sätta en ankarpunkt nere till höger på den där. Mycket bättre. Sen kan de vara lite mindre. Säg 300 gånger 300 pixlar exempelvis. Jag vill flytta den mera ner i hörnet. så. Där någonstans. Jag snygga till värdena här. 180 och 180 kan väl positionerna för den där vara. Så, nu börjar det där se bra ut. Vi tar väl in våran visare. <kör> för att visaren ska kunna placeras på samma ställe och med samma information om allting. Så tar jag Copy Component på min mätare som jag nu placerat på rätt ställe. Och under RPM-visaren så tar jag Paste Component Values. Då får jag nålen i samma skala och allting som allt annat, det vill säga saker och ting funkar mycket, mycket bättre. Så nu, ska jag, nu har jag liksom de grafiska grejerna på plats här. Det jag vill göra är att när jag nu gasar så vill jag ju att den här nålen ska vrida sig helt enkelt. Om vi kikar på den här nålen så behöver jag ju komma fram till hur ska jag rotera min nål. Vi testar med att rotera den i X-led. Nej, det där verkar inte stämma. Om vi tar och testar att rotera den i Y-led istället. Nej, det blir helt fel. Det var inte Y-led heller. Om vi då avslutningsvis gissar på att det är i Z-led som vi ska dra den. Jajamensan. Då går varvräknaren riktigt så här. Om vi tittar där nere så vid 0 grader så ligger den på min tomgångshastighet. Jättebra. Och så kikar vi när varvräknaren har gått upp till maxvarv. Någonstans här. Där uppe kan vara maxvarv. Då har vi i z-led där som vi ser 200 grader ungefär. Så där mycket kan bilen varva max. Det är ju en siffra. Den kan vi ändra. Om vi vill att bilen ska kunna varva ut till 7000 så är det 220 grader som den ska roteras. Men vi kommer ihåg den där siffran i alla fall. Nu ska vi nämligen skriva ett litet skript som ser till att beroende på vilket varvtal bilen har så ska den här visaren rotera i z-led motsvarande mycket. Okej, okay. vi hoppar tillbaka till våran kod editor. Vi ska nu eh, prata med den här RPM-visaren och för att kunna göra det där så vi kan väl börja med de här graderna som vi hade. Hur många grader ska det maximalt kunna vridas? Vi kan, vi, vi kan väl kalla den för RPM Max grader exempelvis. Eh, 200 grader är väl så pass mycket som den här i z-led maximalt ska kunna vridas. Så för att kunna göra det här så behöver jag en referens till min mätare också. <hör> så på samma sätt som vi gjorde referenser till speedtext och RPM text så behöver jag även en public och då är det ju en image som vi vill greja med. RPM-visare kan vi väl kalla den där. Nej, vad hade vi? Vi hade RPM-mätare. För att använda ungefär samma ord på saker och ting. Så nu har jag en referens till min RPM-mätare. För att kunna göra det här för att kunna få min RPM-mätare att vrida sig så behöver jag prata med RPM-mätaren. Och RPM-mätaren har ju en komponent som är en transform. Det är transformen jag vill greja med. Den här transformen har en rotation. Och det är den här rotationen som jag vill sätta. Och för att sätta rotationer så använder vi det roliga ordet quaternion. Mitt favoritord, absolut. Och quaternion vill reda ha reda på Euler-värdena för hur det här ska roteras. X, Y och Z-led vill den veta. I X-led var det ju inget som skulle roteras. I Y-led var det inget som skulle roteras. Och i Z-led så skulle det roteras. Om ni tittar här på våran visare och rotationen i Z-led så ska ju mätaren vrida sig om vi tittar ner på bilden där, den är åt det där hållet den ska gå. Som vi ser här så är det negativa värden som vi roterar och eh, våran mätare har ju positiva värden. Så vi får börja det hela med att säga att det är minus någonting som vi vill greja med. Och eh, vad är det då minus för någonting? Jo, vi behöver fråga återigen bilen. Hur många varv har du just nu? Och det där värdet som är då ett värde mellan 0 och 1 behöver vi multiplicera med det här maxvärdet. RPM maxgrader som vi kallade det. Så vi skapar oss en referens till den här bilden. Bilden som vi kallar för RPM-mätare har en komponent som heter transform och i transformen ligger en rotation. Den vill vi greja med. För att greja med rotationen så använder vi Quaternion Euler. och Det är inget i X-led, det är inget i Y-led, men i Z-led där vill vi vrida nålen. Vi vill sätta graderna på nålen beroende på hur fort bilen kör och multiplicerat med hur mycket den ska kunna vridas. För i standard så bilen.revs är ett värde mellan 0 och 1 och en grad gör ju inte mycket varvtalsutslag. Så därför fick vi då kika hur mycket ska maxutslaget vara? Hur många grader är maxutslaget? Och så multiplicerar vi det här maxvärdet med värdet mellan 0 och 1 som bilen för tillfället har. Så trevligt, trevligt. Vi går till vår Game Manager. I Game Manager så har vi nu en referens till vår mätare. Nej, nu skriver jag skriva ju fel. RPM-mätare är det ju inte. RPM-visare. <clears throat> Public image RPM-visare ska ju det där vara. Och då är det ju RPM-visare som vi vill prata med där. Så att vi inte blandar ihop mätaren och visaren. Det är lätt gjort. Sådär, nu har våran Game Manager efter en liten uppdatering en RPM-visare och där är det ju min RPM-visare bild som jag vill använda mig av. Dags att prova detta. Sådär, bilen är på tomgång och mätaren säger här nere att den är på 1000 varv. Om jag nu gasar så ser vi att mätaren rör sig uppåt och eh, beroende på <hör> hur fort det här går och sådär så, så har jag då att bilen maxar ut på ungefär 7000 varvtur. att jag satt lite bockar runt hörnet här så jag inte kör utanför världen. Men på det där sättet i alla fall så kan vi då få eh, lite textinformation och eh, <hör> även en grafisk representation på hur fort bilen går för tillfället. Så på det sättet så kan vi då fråga bilen hur fort går det för tillfället och hur många varvtal har du för tillfället. Och det var... Current speed och det var REVS som var de två siffrorna som vi var ute efter att fråga bilen. Och sen så kan man ju naturligtvis presentera det här på ett trevligare sätt än vad jag gjorde. Men jag ville visa två sätt hur vi kan presentera det på. Dels med att eh, skriva ut texten och dels genom att använda lite grafiska komponenter och få lite mätare som kan röra sig. Hoppas det är till någon nytta. Tack för mig, hej på er!